Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag är det den 15 februari och klockan är alldeles för mycket för att jag ska starta den här vloggen egentligen. Jag börjar om en liten stund. Men jag tänker att jag startar upp vloggen här. Som ni har sett, jag har varit och tränat, jag har ätit frukost, jag har duschat och jag har gjort mig i ordning helt enkelt. Dagen till ära kör vi lite fransar också. Jag kände att jag behövde fräscha upp mig lite extra. Det kan ju behövas ibland. Men jag ska göra så att jag klär på mig nu och sen så går vi ut i bilen och sen så berättar jag lite mer om vad som komma skall idag. Hade det inte varit för att jag ska göra saker när jag slutar idag så hade jag nog faktiskt gått till jobbet. Jag gjorde det för några dagar sedan, eller någon vecka sedan. Och det var verkligen så himla skönt. Alltså det var så uppfriskande att gå till jobbet. Vi bor ju inte sådär jättelångt ifrån Gränby, alltså där jag jobbar. Men det tar ju i alla fall typ en halvtimme att gå dit. Så det var typ såhär 2,5 kilometer tror jag. Och det gjorde jag förra veckan, jag gick till jobbet. Och det ska jag verkligen fortsätta med. Men jag insåg ju då att ska jag gå så måste jag gå typ såhär 45 minuter innan. Så slipper man stressa, annars måste jag verkligen såhär power walka. Ni förstår vad jag menar, gå snabbt helt enkelt. Men vi skippar det idag, vi tar bilen. Men vi gör så, vi springer ut i bilen, åker till jobbet och sen så berättar jag mer sen. Idag ska jag lämna in, nu ska vi se, det kommer någon. Nej, men idag så ska jag lämna in min önskan om semester. Hur långt bort känns inte det? Men det är typ ändå så nära. Alltså vi går in i mars snart. Och det är så jävla underbart. Men det är så här, ja. Nu ringer man. Shit, vilken dag. Klockan är redan 3:30. Jag har jobbat över en halvtimme. För att det har varit mycket folk, mycket att göra. Min kund hade mycket hår. Det tog längre tid. Och ja, nu är klockan 3:30. Jag har inte fått i mig någonting idag, förutom mina mackor i morse. Så att jag känner mig så här lite skakig, så att jag har lågt blodsocker antagligen. Så att jag tänker att vi ska gå och handla lite nu. Och sen ska jag väl trycka i mig typ någon korv och någon liten cola eller någonting. Så jag får i mig lite snabb energi. För det behövs, känner jag. Tanken nu är att jag som sagt ska gå och handla lite och käka någonting. Sen ska jag faktiskt ut till farmor och farfar. Och säga hej till dem och fika, självklart utomhus, på avstånd. Bara ut dit och få se dem och typ säga hej. Och sen senare kväll ska jag nog faktiskt till pappa. Vi har gjort om köket där hemma så att jag ska kolla läget, hur det ser ut där. Jag har ju sett lite liksom successivt då och då när jag har varit där. Men nu är typ allting klart så att jag är jättetaggad på att se slutresultatet. Men vi gör så, går och handlar lite och sen så åker vi och hälsar på farmor och farfar. God morgon, torsdag, från mig och min tekopp. Hur som haver, klockan är 8:03. Och ni kanske ser att jag är lite trött i mitt ansikte. Det är jag. Det ska jag inte sticka under stolen med. Jag är lite dizzy. Vi körde dessutom ett ganska hårt träningspass igår kväll. Och det känns som att det sitter i idag. Det är som sagt torsdag idag och jag ska alldeles strax åka iväg till tandläkaren. Förhör och häpnad.
så skulle jag inte dit idag egentligen, utan jag fick mer som en akut tid. Jag ska egentligen vara där nästa vecka angående min tandställning. Det som hände var att igår när jag skulle byta till sjätte skenan, man byter ju efter var tionde dag, så jag skulle byta till sjätte skenan, så passar inte nedre delen. Det är ju som plastskenor. Och jag tror att det som har blivit fel är att det är för mycket överbliven plast, så att det liksom trycker neråt. Så att det går liksom inte att ha den skenan. Det är liksom, det trycker och det blir någon slags av blodförstoppning typ. Alltså jag blir helt vit ner till för att det trycker så mycket. Så då ringde jag till dem igår och bara, hallå, jag behöver hjälp. Det här är nog inte normalt. Så de bara, okej, men kom in imorgon 29. Så det ska jag göra, och sen så ska jag även tillbaka till nästa vecka tror jag, om inte vi tar allting idag, men det tror jag inte, utan det är nog mer bara en kontroll och se vad som har hänt med skenarna. Övre funkade jättebra, men nedre funkade inte. Så vi ska börja med att åka dit, kolla vad det har blivit för fel, och sen så, när jag har varit där så tror jag inte klockan är mer än typ 9, kanske 9:15, jag börjar inte förrän 11. Så att jag tänker att då kanske vi köper med oss någon god fika eller någonting och åker till salongen och sätter oss där. Så kan man sitta typ och redigera i lugn och ro innan man börjar. Väldigt mysigt. Så att vi gör det. Vi börjar med att åka till tandläkaren. Se vad de har att säga. Och sen uppdaterar jag er efteråt. Nu är jag färdig hos tandläkaren. Det tog inte mer än typ, vad tog det? En kvart. Så att nu är jag ute i bilen igen. Klockan är inte ens 9, hon är typ 8:55. Men det gick bra, det känns bra nu. Vi har lagt upp en ny plan. Eftersom att det är så pass trångt mellan vissa av mina tänder, så tar det lite längre tid än vad som har väntat. Så att nu har hon tagit lite kort och sådär och ska skicka vidare till de som har Invisalign. Och se om jag kanske behöver extra skenor eller om vi på något sätt ska typ ha någon gummitråd. Jag vet inte vad hon pratar om. Men det känns skönt att vi liksom har lagt upp en ny plan. Så tanken nu är väl att vi åker väl till Gränby, lite centrum. Kolla om någonting är öppet. Kanske köpa någon god dricka eller någon Nocco eller Red Bull eller något sånt gott. Och sen så går vi och sätter oss på salongen och redigerar lite och bara myser och inväntar att salongen ska öppna. Perfekt! Innan jag hade det här tandläkarbesöket så kände jag så här: nej fan, jag kanske blir lurad. Bara såhär, det kommer en massa hemska tankar bara för att det liksom såhär, vad fan, varför passar inte skenan? Varför tar det så jävla tid för mina tänder att det ska hända någonting? Och så bara, lugn nu Sanni, det tar tid. Alltså jag är bara inne på min, vad blir det, skena 6. Jag ska ha 15 skenor, om inte ännu mer, för att det är så pass strångt. Men jag var här idag, nu känns det bättre. Vi har lagt upp en ny plan, hon har tagit nya bilder, ska skicka in, diskutera vad vi ska göra med tänderna i framtiden och så vidare. För man vill ju som sagt att det här ska bli 100% bra nu, eftersom att man dels har gett sig in på det här, lagt de pengarna man har gjort och bara så här, men då vill man ju att det ska bli som man har tänkt. Men nej, men nu känns det bra igen. Jag känner så här, fan vad har jag gjort? Varför händer ingenting? Varför blir det så här? La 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 la. Jag kanske har blivit lurad, så bara nej, det är omöjligt. Det är nej nej nej. Men ja, de tankarna kommer ju när det händer sånt här. När det liksom är såna sjuka summor pengar och sen så liksom går ändå inte det på räls och så vidare. Ja, ni förstår vad jag menar. Men vi gör så, vi åker ner till gallerian och ser vad som är öppet.